Ja, men jag tror att det har en enormt stor betydelse för vårt sätt att arbeta med att förbereda våra elitidrottare. Alltså, Sveriges olympiska kommitté och vi har ett gott samarbete idag redan. Det skärps, det fördjupas hela tiden och vi blir duktigare och duktigare på det. Och om vi har ett gemensamt mål i Sverige 2026, då kommer det bli ännu bättre.